Men eftersom det inte är roligt att vara sysslolös så hittar de på en massa spännande saker. Men först ska vi titta på en drake som faktiskt inte kan sluta växa. Och idag får draken makt över ödlorna. En gång en skog, där susade de stora träden, där blänkte och porlade de små bäckarna, och i gläntorna sände blommorna ut sina hemlighetsfulla dofter. I skogen bodde så många djur att ingen kunde räkna dem. Alla djur hade sina områden där de betade och jagade och bodde. Skogen var så stor att den räckte till alla, och så rik att den gav alla som där levde och växte allt de behövde. Bland de små ödlorna som kilade under stenarna och prasslade i löven fanns också en liten drake. Som de andra ödlorna hade den kroppen klädd med små fjäll till skydd mot stenarna. Och som alla drakar hade den en kam på ryggen som ännu var mjuk som en hönas och utan taggar. Hur ska jag klara mig, sa den lilla draken till de andra ödlorna. Jag som inte har taggar som igelkotten eller giftiga tänder som ormen. Vad ska jag ta mig till om reven eller lon kommer och vill ta mig? De andra ödlorna skrattade åt draken och sa att ödlor och drakar är alldeles för små för att de stora djuren ska bry sig om att jaga dem. Men jag vill inte vara så liten att de inte bryr sig om mig, sa draken. Var glad att du är liten, sa de andra ödlorna. Om du inte var liten skulle du inte kunna gömma dig under löven. Om du inte var smal skulle du inte kunna leta efter mat i springorna mellan stenarna. Lagom är bra, liten är fin. Men jag vill inte vara en rädd liten drake som måste gömma sig under löven. Jag vill vara så stor att ingen törs ta mig och ingen törs skratta åt mig. Man är så stor som man är, sa de andra ödlorna och kilade sin väg. Men draken låg kvar och grubblade på hur han skulle kunna bli större och märkvärdigare än alla de andra ödlorna. Han slutade att ligga kunna gömma och ta fatt som de andra. Han slutade att ligga på en sten och dåsa i solen. Hela dagarna låg han i sin håla och grubblade på hur man blir stor. Medan han låg där blev hålan bara större och större omkring honom, och hålor kan inte växa. Det måste vara han själv som blir mindre. Hur kunde det komma sig? Vad är det som gör drakar så smala som trådar? Då kom drakens tomma mage honom till hjälp. Ingenting, viskade den. Ingenting är det som gör drakar så smala som trådar. Ingenting har du gett mig på flera dagar. Visst, tänkte draken, magen har rätt. Ingenting gör drakar små och smala som trådar. Allting däremot gör dem stora och tjocka så att ingen törs skratta åt dem och ingen törs komma och ta dem. Och så började han stoppa i sin mage allting. Han tog allting i sina vanliga sprickor och hålor.
När han var mätt lade han sig inte på en sten i solen och smälte maten och var nöjd, utan han letade vidare efter mer mat. Han åt allting han kom över, gräs och rötter och frukter och frön. När maten började ta slut väntade han inte på att den skulle växa upp igen, utan han strövade vidare. När allt som växte och som han kunde äta var slut på hans område började han äta spindlar och skalbaggar och andra smådjur. Och ju mer han åt, desto större blev hans mage. Och ju större hans mage blev, desto mer mat ville den ha. Till slut var all drakmat slut på drakens område. Mat, ropade drakens stora mage. Mycket mat som jag är van. Draken stack försiktigt in sin nos på grannödlans område. Där fanns det mycket kvar att äta. De andra ödlorna åt aldrig upp allting. Längre och längre sträckte han sin nos, och ju mer han sträckte på den, desto längre blev den. Men grannödlorna tyckte inte om att draken inte höll sig på sitt eget område. Det väste åt honom och skrek: kom inte hit! Håll dig där du är hemma! Och det slog sig ihop och jagade in draken på hans eget område igen. Där satt han och gnisslade tänder av ilska. Så långa vassa tänder han hade fått i sin nya långa nos. Kanske behövde han inte längre nöja sig med gräs och frön och småkryp. Med ett så stort gap skulle han lätt kunna sätta i sig både fåglar och möss, och kanske till och med en harpalt. Det gällde bara att få tag i dem. Det räckte inte att ha stor mage och stort gap. Man måste också ha snabba ben och vassa klor. Draken tränade sina ben och vässade sina klor och övade sig att ha stora språng. Han låg på lur bakom stenar och stammar och väntade på byten. Han spärrade upp sina ögon. Han sträckte sina öron åt alla håll. Och han vidgade sina näsborrar så att ingenting som syntes och hördes och luktade skulle kunna undgå honom. Men djuren i skogen var vaksamma och kvicka. Snoken slingrade sig iväg. Haren skuttade sin kos och fågeln flög. Kvar låg den glupska draken. Plötsligt fick han höra ett ovanligt prasslande bland kvistarna på marken. Någonting hoppade på tuvorna. En fågelunge som hade ramlat ur boet och som inte kunde flyga. Draken tog ett väldigt språng. Och fågeln kunde inte undkomma. Den smakade fågel. Drakens mage ville ha mer fågel. Kunde man klättra upp och titta om det fanns fler fågelungar i boet som inte trillat ner än, kunde man kanske hjälpa dem ner. Draken passade på när fågelföräldrarna var borta för att hämta mat. Med sina snabba ben och vassa klor klättrade han raskt upp för trädstammen och kikade med sina skarpa ögon ner i fågelboet.